Hallå, ska inte du träffa din babba snart? Hon har väl permis? Imorgon. Har du träffat honom någonting sen han åkte in, eller? Nej, inte på 2 år. Du, har du hört det där med att han kallade honom för kakelorten? Bara för han klippte hon snutkärringen. Du hade ett förslag som du ville diskutera, sa du. Vi står helt stilla i utredningen. Släpp då! Ring! Alex har permission. Vi behöver Alex hjälp. Så jag saknar dig. För det första så har vi en problematisk historia när det gäller användandet av infiltratörer. För det andra så inte fan skulle jag använda en före detta korrupt polis med missbruksproblem som är dömd för mordet på din före detta chef. Du åker till Köpenhamn om en timme. Har du ordnat allt med Tobias? Om du ger oss hej så Samson så ger vi dig vad du vill ha. Det ligger 12 döda kroppar där inne. Det är mammor och pappor som undrar varför deras barn inte svarar. Välkommen till Kamal. Vi tre ska bli en familj. Vad du än har lovat Alex, ska ni hälsa honom att han kommer inte få det. Vi måste avbryta.